om du är hemma med ett spädbarn eller ett lite större barn, så kan det ibland vara så att man får ont i axlar och ryggen och nacken till exempel också. Eller också i höften här när man bara bär på barnen ganska mycket. Så idag har jag min vän Ada här som är med för att visa lite varierande bärställningar för både för spädbarn och för lite större barn. Och det som är viktigt när man har barn som är under 2 år där före de börjar gå, så om man bär dem mycket så är det att variera bärställningarna. Precis som när du rör dig annars så behöver du variation i hur du rör dig. Och du behöver också variation i bärställningar för att undvika problem i stöd- och rörelseorganen. Så till exempel så här när jag håller i Ada på det här sättet, att hon är nära min kropp, ligger med sidan uppåt men med ryggen hit mot min mage. Så har jag ena handen under hennes övre ben. Och när hon har båda händerna hit fram så ser hon båda sina egna händer. Och hon stöder sitt där huvud hit mot mitt armväck. Och det här är en ganska bra position. Du får barnen bra nära dig. Och har sen också, ifall du upplever att du vill släppa den andra handen, så har du den fri att göra någonting annat med. Och här är det ju viktigt att åt båda sidorna. Så att du varierar. Och det här gäller alla bärställningar. Att du bär barnet både med din höger arm och din vänster arm. En variation till det här är att sätta barnets andra arm under din arm. Så att huvudet vilar ännu mer hit det där i ditt armväck. En annan position är som vanligt den här. Upp hit mot axeln. Barnets armar får vara dit över din axel så att de också där kan det där titta på sina egna händer. Och här igen, variera till båda axlarna. Så att du får variation i hur du använder din kropp. Såklart, för de minsta barnen så är det här ett sätt att det där bära dem. Här får du bra ögonkontakt med barnen och det här är också en jättestrygg ställning för de flesta riktigt små. Sen när barnen börjar bli lite större så det här vill de säkert titta mer runt sig och då det där kanske man inte behöver använda den här ställningen så jättemycket. Och igen, variera till andra sidan. Också fast du har en sida som är bättre och starkare för dig så är det jätteviktigt det här att variera. Också för hjärnan. Hjärnan tycker om variation. Din egen hjärna alltså. Och barnets hjärna. Och sen såklart att träna magläge. Att barnet får ligga på mage i din famn. Igen, båda armarna där framför så att barnet kan titta på sina egna händer. Och här kan du använda båda händerna. Eller om du placerar din i mitt fall nu vänstra hand under magen och håller i det ena benet så har du igen också en hand fri att göra någonting annat med. Och igen, byta åt båda hållen. Andra sätt är också till exempel här. Att barnet är upprätt så här. Och antingen kan du välja att ha ena benet ner mot golvet och bara hålla i det andra benet. Och stabilisera barnet hit mot din det där kropp med ena handen. Och sen när barnet blir lite större så att de är redan lite starkare i nacken, lite starkare här i över kroppen. Så är det här en bra ställning att det där använda bara med ena handen. Då har du gärna andra handen fri det där att göra annat med. Och igen att byta. Båda händerna, dina händer får jobba. Så, och igen händerna fram så att barnet ser händerna.
Den här kan du sen variera så du håller i båda, under båda benen. Då har barnen möjlighet att titta på sina fötter. Och det här är också en ganska trygg position för många, många barn. Så. Eller den variationen att du håller i kring bålen och benen får hänga där. Men som med många andra saker, så det som är viktigt också är inte bara variation, utan också det att du som mamma eller pappa eller den som bär barnet har styrka i armar och bålen och i ryggen och benen. Så styrka är en jätteviktig sak. Sen när barnet blir ännu större så går det bra att använda den här positionen där du är på din höft. Men här är det viktigt att tänka att man inte flyttar över kroppen till sidan och lyfter upp höften för att bära barnet, utan armen stöder barnet. Och speciellt vid den här positionen är det jätteviktigt igen att byta sida. Alla har vi en favoritsida, men vi vill använda båda sidorna så att vi får variation. Och här är det igen bålen som aktiveras. Armarna håller i barnet. Så här var några tips på variation på bärställningar.